det var folk och det var hästar. Det var virvlar och trumpet, som om helvetet på jorden brutit loss. Men för oss var han välkommen mellan Rå och Helsingborg. Äntligen kung Christian kommer du till oss. Äntligen kung Christian kommer du till oss. Och Peder Pedersson i Hönjarum eldar upp oss i ett tal, där han sa att vi ska bilda en armé utav frivilliga bönder som tar gränsen i försvar. Och alla skrek att jag vill vara med. Alla skrek att jag vill vara med. Och redan nästa dag i gryningen var vi några som red ner till Landskrona för att dryfta vår idé. Men någon fullmakt fick vi inte till något väpnat bondetåg, men en trumpetare och några till gick med. En trumpetare och några till gick med. Och vi samlades i Broby, hela tingsplatsen var full. Den 23 juli såg vi att vi fanns. Denna sommar av beslutsamhet i grönskan drog vi fram och stannade först vid Hönjebro och Skans. Och stannar först vid Hönjebro och Skans. Har ni hört gott folk, sa Peder. Elfte Karl har gett sig av och löddrig häst mot gränsen i all hast. Han vet inte att vi tänker råna krigskassan som står nära Losen med sin värdefulla last. Nära gränsen med sin värdefulla last. Och som rykten går i vind så kom ännu mera folk. De var påkar, de var armbåst och gevär. Vi var samlade i vrede, visste vad som lett oss hit. Och vi sa, vi ger igen för vår misär. Och vi sa, vi ger igen för vår misär. Och på dagen den 25 gick det snabbt när vi slog in. Det var gammalt hat som krävde sin tribut. Innan svenskarna han fattas så var överfallet där. I en blixtaktion av påkar av krut. I en blixtaktion av påkar av krut. Där var tunnor utav silvermynt och kungens sidentält. Och penningplåtar tunga som av sten. Och vi fyllde allt vi hade utav värdefulla ting. Och gav oss sedan hem på trötta ben. Och gav oss sedan hem på trötta ben. Och vi skildes efter vägen, var och en gick hem till sitt, medan eftertankens ensamhet föll på. Tänk om svensken vinner kriget, ska vi alla hängas då? Måtte Gud se till att aldrig det blir så. Måtte Gud se till att aldrig det blir så. Och liksom skuggor ut i natten gömde alla vad de fått. Och för en gångs skull var glädjen utan gräns. Om Loselskuppen talade vi, när nöden blev för svår. Som ett minne utav hur en seger känns. Som ett minne utav hur en seger känns. Norr om Osby och norr om Glimåkra bodde 7 söner på ett ensligt torp. Torpet kallades för Ugletorpet och sönerna kallades för Uggleherrar. De var fruktade vida omkring, de stal kreatur och höll folk som gisslan, och Gud nådde den svensk som hamnade i deras händer. Med tiden så infångades de, en efter en, och sattes i fängelse. Alla utom den största, väldigaste och mest fruktade av dem alla. Självaste Ugglepär. En dag så hade länsman i Osby fått reda på att Ugglepär fanns i skogen. Och han tänkte, nu ska Ugglepär infångas. Nu är det dags. Och han tänkte, jag ska sammankalla folket. Och vi ska tillsammans fånga Ugglepär. Men han visste ju precis. Han visste ju precis när han tänkte efter hur det skulle gå. Vad de skulle säga. Ugglepär! Skulle de säga. Och så skulle de sen säga att den mannen biter inga vanliga kulor på.
Det behövs trolldom för att få död på Ugglepär. Och sen skulle hon gå hem igen. Så den listige länsmannen i Osby kom på att han skulle sammankalla till ett vargskall. Jag menar, vargen rev ju kreaturen och det tyckte man att, ja, vargen, det är väl inte så farligt jämfört med Ugglepär. Så det ställde man ju upp på, och så kom dagen när man ställde upp sig på långa led och skulle driva ihop vargen då. Och när man då drog samman drevet så såg man ju att det där är ju inte, det är ju ingen varg, det är ju Ugglepär. Men då visste de ju att det var bara trolldom som bet på Ugglepär. Så en rådig bonde slet en silverknapp ur sin jacka, laddade pipan och sköt Ugglepär, för silver gick igenom all trolldom. Och så berättar sägnerna. Men i själva verket så fick Ugglepär ett pardonsplakat, en sorts syndernas förlåtelse, undertecknat för allting som han hade begått. Men han hade levt ett rätt brottsligt liv. Så att eftersom han hade gjort det så fick han bli skarprättare, bödel istället. Men det tyckte Ugglepär att det är ju tråkigt här med vår bödel. Det är rätt trist. Så med tiden som hans bröder rymde ur fängelset så började han på nytt återgå till sin gamla röverisysselsättning. Men han fångades i slut och hängdes utanför Losers kyrka den 28 april 1684. Han kallades av många den sista snapphanen. Och det är klart att Ugglepär, han var fredlös, han var jagad. Men det fanns också många andra som jag berättat för innan idag, som kanske slog ihjäl ryttarknäkta. Och det fanns alltså många skäl till varför folk flydde ut på myrarna, ut i klippskrevorna och fick hålla sig undan svenskarna. Vi ska berätta ett sånt öde. Jag har nästan glömt att du finns, att vi två älskade så. Hur vi träffades varje kväll, satt tillsammans vid ån. Hur vi drömde att få gå tillsammans hela livet. Här är långt till gårdar och hus, var myren vet var jag finns. Endast elden värmer mig nu, under himlens stjärnkalla valv. Och svarta fåglar cirklar kring och följer mig på flyktens vägar. Jag minns du skrek efter hjälp, och jag minns att jag sprang mot ditt hus. Och då såg jag ryttarens rygg, han försökte ta dig med våld. Och blind av kärlek, blind av hat, slog jag honom tills han dog. Det finns fler som lever som jag, som har flytt till skogarnas djup, som fått lämna hemmet och by, för att nöden drivit oss hit. Och inga stigar leder hem, och ingen sol ska värma oss. Ska vi döma vid ån, kärleken
det starkaste när inget annat återstår. Dessa snapphanar, de är värre än löss i skägget. Men mycket värre än löss i skägget. Detta Haråken och Lille Mats och Severin och Kaspar Due och Sven Paulsen och allt vad de heter. Finns det ingen annan bot på dem så får vi väl röka ut dem. Så skulle en svensk officer kunna ha sagt. Och kanske sa de det. För i det argaste hörnet av Nordostskåne i Örkened gick man tillväga så att man 1678 brände ner hela Örkened. Likaså skulle varje mankön mellan 15 och 60 år skjutas. Hur gick det? Rök och eld och gårda som ska brinna. Jag skådar järtecken i skyn. Hör du steg av trupper som ska komma. Död och brand är för min inre syn. Ryttaren är Sven från Drakaberga och han säger: bränn i bron. Svenska trupper kommer för att bränna och ingen alls kan räkna med badon. Mitt i natten brinner där en träbro och fördröjer truppen att gå fram. Under tiden varnas folk i bygden av en ryttare så allvarsam. Vakna alla, fly till skogen alla. Svenska trupper kommer hit. De håller att Örkened ska brinna. Bron är bränd, så än finns tid. Mitt i natten packas det man äger. Mat och öl och hästar spännes för. Vinden töms och källaren är länsad. Fruktan själv är organisatör. Under tiden står en trupp på stranden vid en helt förkolnad bro. Och förbannar snapphane förbanden. Vi ska bränna ner ett bo. Medan truppen söker nya stigar mot ett länge hatat Örkened, driver folk ut boskapen i skogen och de själva flyr i täta led. Redan synes Rönneboda brinna. Mordbrännan har satt igång. Men i Örkened står husen tomma, för folk och fä är därifrån. Allt är lagt i rykande ruiner. Några dog som inte han på flykt. Tre hus kvar man inte lyckas bränna. För några timmar sen var här det byggt. Men skogen är en vän. I nödens tider gömmer oss för våldsam död. Svenske kungen har fått vedergällning. Gav oss aska, gav oss nöd. Men folket här är inte för att kuvas. Nya hus ska byggas här igen. Och ni kan bränna gårda till ruiner, men ni bränner aldrig längtan efter friheten. Nu är vi framme vid slutet. Vi vet hur det gick. Vi pratar inte danska. Vi pratar svenska. Skåne, Blekinge och Halland blev svenskt till slut. Människorna är för länge sedan döda. Seklerna har gått och bara minnen, sägner och myter återstår.
fortfarande slingrar glömda stigar till det som en gång i tiden var snapphanegrottor, snapphaneekar, hembygdsmuseerna fulla av vapen från den här tiden. Uppe vid Sparakulla vid Immel, inte så långt härifrån, ligger en helt bevarad 1600-talsgård. Besök gärna alla de platser som ni kan hitta och ägna en tanke åt 1600-talets gränsförsvarare. Era förfäder kanske, snapphanarna kallades de. More.